Jaha, så det här är huset i Västerhaninge vid mormontemplet som var finsk förening. Det är gammalt. De har renoverat, de är ju så förmökna, den här kyrkan. Mormonerna, USA, de är så förmökna. Så de har tagit över det? De köpte. De har ju... Det verkar som att de sitter på brunnen av pengarna. Som aldrig sinnar. Ja, men visst är det så. Ja, visst är de förmökna. Så de kan köpa finska föreningens hus. Och de kan köpa urfolkstempel mark. Så det aldrig blir något urfolkstempel. Stämmer inte riktigt bra det här. Vi får inte ha det så, tycker inte jag. Får vi ändra på? Man kan få bättre tider än det var. Ja. Jo, om man bygger på gamla lagrar och gamla grunder. Ja. Och så ska man ju göra. Det får vi se till. Inte göra det värre. Bara bättre ska det bli.